Vår lilla äventyrare som aldrig sitter still. Ja, så skriver mamman prinsessan Madeleine till bilden på prinsessan Leonor som hon publicerat på sin Facebook-sida. Och det händer titt som tätt att prinsessan Madeleine lägger ut bilder på sin familj på Facebook till hennes följares stora glädje. På måndagen var det dags igen när en ny bild på prinsessan Leonor lades upp på eftermiddagen.